Hej och välkommen till min kanal, Plåt och Stubbepåsen. Jag har faktiskt gjort några ingrepp här som jag tänkte visa på. För det första så har jag bytt till vinterdäck, eller jag har låtit någon annan göra det. Det är inte så avancerat egentligen. Men han som jag har gjort det hos har ökat priset för varje gång jag har bytt nu. Så nu ska jag nog till våren göra det själv. Det är ingen svårare än att byta på en vanlig bil egentligen. Och det har jag alltid gjort själv också. Och vet ni? Kolla här. Ungdomsfinne. Jag är inte så gammal som jag tror. Eller som det står i papperna. Men en sak som vi gjorde, jag och dottern, för på höstlovet, vecka 44. Det var att vi åkte ner och badade i Örebro. Och var till Vadstena och tittade lite grann. Och så var vi med storsonen på runt Kinnekulle. Och vandrade och tog ju stenbrottet, det berömda. Men det kommer en hel film om det sen. Men en liten sneak peek på vad vi gjorde i Boråstrakten. Vi var ner till Micke på Svensk Husbilsvård Väst. Och stripade på bilen lite grann. Tjena! Nej men tjenare! Välkommen! Ni handdukstorkar väl era husbilar? Vi sätter dem i sektioner. Så först sätter vi den, sen drar vi trädlinjen, horisonten där. Kommer fram en skog. Sakteliga. Det är faktiskt Micke som har hört av sig till mig och frågat om jag är intresserad av att göra en större grej. Och jag nappade. Så här har vi resultatet på ena sidan. Som inte varit bra, men vi lät den sitta kvar. Den här ska göras om. Så jag kommer få göra om ganska mycket själv. Det här är faktiskt jag som åker i Trysil. Så vi hann inte riktigt klart allting. Eller vi hann, hela andra sidan är inte gjord och bak- och framsidan är bara påbörjade. Men där får jag pyssla lite själv här på hemmaplan. Här på åsen, eller om jag kan få tag i en lokal. Alltså, jag behöver nog ha varmt, så det går inte att göra det här i vinter. Eller i värsta fall får jag vänta till våren. Jag blev så inspirerad av Fredrik på husbilsvloggen. När han la ut en film om att göra ren bilen på taket. Några veckor sedan. Så att jag spelade faktiskt in. Jag gick ut samma dag. Och gjorde ren taket på min bil. Jag hade haft lite dåligt samvete. Att jag inte hade tagit tag i tvätteriet på hela sommaren. Så det fick bli nu då. Men här kommer en liten film runt det. Tyvärr så tappar jag bort sista filmsnutten där jag spolade av hela nederkanten. Men kanske taket som var mest intressant. Jag är säkert fin i håret. Jag har inte gjort någonting åt det sedan jag klev upp i morse. Men till slut måste man ju faktiskt göra rent. Jag har haft dåligt samvete. Nästan hela sommaren att jag inte har tagit mig an husbilen. Så nu får det bli innan det fryser.
kort film om lite rengöring. Och jag har köpt sådana här Abnett, blandat ut 95%. Det är första gången jag använder det riktigt. Ja, jag hade det till någonting mer också, men på bilen så vet jag inte riktigt om 5% är bra, men jag provar mig fram. Så 5% först, för det verkar lösa upp bra. Så det, vi kör så först. Sen kanske man får ta någonting starkare då. Men jag tänkte att skrubba så här och sen spola av helt enkelt. En liten rostfläck som jag kommer behöva göra någonting åt.